välkomna till ett nytt avsnitt här på min kanal. Idag så vet ni vad jag ska göra idag. Idag så är det faktiskt något som jag tycker är... Ja, så ser det här. Vi ska städa. Kanske ni alla undrar. Nej men jo, varför ska du städa? Det är ju inte roligt kanal. Jo, det kanske är för folk som vill se mig liva. Det kanske folk vill se. Så jag ska klippa tills det är dags. Ja, som ni ser så städar jag mitt rum här. Men det här är efteråt röst. Jag vill bara prata lite mer under tiden jag städar mitt rum. Så ha kul. Och se på denna timelapse. Mm. Ses. Jag städar mitt rum. Mitt rum. Åh, det ser rätt så nice ut kan man säga. Det tycker jag i alla fall. Det ser än så länge bra ut. Jag kommer dammsuga men ni kommer inte få se det. Så, ja. Det är nog... Tack för att ni har kollat och ses i nästa video. Hej då!